God morgon Robin. God morgon. Är du trött? Inte just. Jag låg och drog mig när någon knackade på dörren. Jag vad är klockan nu? För jag ställde klockan på 9. Det var lagom. Det blev ganska sent igår. Men vi vaknar här till dukat bord. Börjar dag 19 med brakfrukost och sen blir det norrut. Ja, det är kanon. Ja, där körde Ankan och Kurt iväg. Jag har släppt av oss här i utkanten av Storuman. Vi påbörjar dag 19 här att försöka ta oss norrut här. Solen skiner som den har gjort i stort sett varje dag nästan när vi har varit ute på den här resan. Det är fantastiskt. Det mesta är bra just nu. Och vi är sugna på att ta oss en lång bit idag. Yes. Och än så länge så är det inte så mycket trafik upp mot Arvidsjaur på E45 norr här, men det kanske gör att desto mindre bilar desto mer ansvar känns det att man tar för lyftare. Vi får läsa. Vi har alltså fått skjuts med vår första tysk Christian som ska 40 km upp. Ja, kul. This is my friend Hugo. Hello Christian. We're doing kind of a documentary of hitchhiking through Sweden. So, I'm Hugo. so we have a camera. Nice to meet you. We were skating on the ice. I was drowning in. Why do you have a cabin up here? I have a cabin here. It's a peaceful place, and the night is perfect. Yeah. Go fly fishing and make barbecue outside. It's a better place. I was scared, almost dead, when dancing on the mountains with you. I was down, but you took me. Vi valde att byta plats strategiskt till lite längre fram från där vi stod i Vindelälven, för här går en väg från Umeå som också tar vid här mot Arvidsjaur och Sorsele. Så vi står här med vår trogna norrskylt som står till Treriksröse på som vi har haft med oss här 20 juni. Han är lite sargad men fortfarande precis som oss. Solen är ju ute. Söder om Sorsele och ska se vem det är som stannade idag. Robin, Matilda och Peter var det? Yes. Trevligt. Var kommer ni ifrån då? Från Umeå. Då har vi kommit till Sorsele. Yes, och när vi äntrade här så stod det faktiskt på en skylt att det är Sveriges generösaste kommun. Vi måste ju utforska detta och se om det stämmer. Då fick vi upp lite ögonen på det här. Men vi går in på turistinformationen så länge. Ja, vi får suga på karamellen. Ja. Hallå. Är du så Ing? Vad heter du, Ingvild? Ja. Du bodde i Ammarnäs, va? Ja. För vi är två liftare som söker skjuts dit i Ammarnäs. Jaha. Om du... Men du vet att alltså jag har ju småfull bil. Precis Aha. Kanske inte framsäkert, men det är ju fullt där bak. Ja, det kan vi tänka oss. Får någon buss idag? Ja, vilken tid då? Det är på eftermiddag. Nej, tack. För Ingvild, vi håller på med en resa där vi reser syd till nord. Till ställen om man kan få mat och sånt, så att det här är ju jättekanon. Ja, men då får ni en portion mat. Kan vi få det? Ja. Det har varit jätteschysst. Självklart. Vi kom in i Sorsele så stod det Sveriges generösaste kommun. Ja. Det verkar stämma. Det verkar stämma ju. Det är världens spa. Vad sa du? Det är världens spa. Jo. Det är det du har De sett. vinner ju de här tävlingarna som skulle Varje år. Jaha. nästan varje år. Vi ger mild och ger pengar. Det är mest per Ja, det är det. Ja. Marinbomarna, Det är därför det de värsta i säger det där Sverige. generösaste.
De använder det då. För de kommer ju hit och ger, de får pris varje år. Som en slump. Ja. Och ska du ha rivit kaffe ska hästskon flyt. Eller lekkorv. Då är det bra. Det ska jag anamma. Jag har fått den bästa maten i Sorsele gjord av Ingrid här bak. Och hon gick med på att vi fick varsin portion så att tackar vi tar emot och sitter här med grabbarna som jobbar här tror jag på... Vad heter det? Tobbe. The Man. Tobbe the Man. Vad heter du då? Johan. Och sen har vi... M. Han vågar man inte riktigt göra bakom. Kom igen då! Put your heart in my loving arms and your breath. Det är läget. Bra. Jo, det är jättebra. Ja. Vart i Mörsin? Ja. Känner du till det? Åker alltid förbi om man ska till Åre. Eller fjäll. Ja, just det. Jo, vad fan, hur många dagar sedan var det? Har det gått 4 dagar eller? Sen Östersund? Ja. Ingen aning. Första gången vi träffar någon som vi har bott hos under resan en tillgång. Ja, det är unikt. Det är stort. Ja, det är verkligen stort. Alltså. Har vi spenderat 2-3 timmar här i Sorsele och fick god mat av Ingvild som även erbjöd sig att köra upp oss till Ammarnäs där vi sedan kommer att börja en vandring mot Adolfström på en 5-6 mil, vi vet inte riktigt, men vi ska avvara 3 dagar tänkte vi och sen fortsätta uppåt. Så nu blir det lite fjällvandring här och vi får se hur det funkar med batteriet i kameran och internet och massa sånt, det vet vi inte. Men det känns bra. Jag tycker det känns riktigt bra faktiskt. Tycker du? Det är svårt, alltså samer, det är ju många som är samer men det är inte så många som jobbar med renskötsel. På sommartid är det upp till fjälls västerut och på vintern när du flyttar då flyttar med dina renar mot kusten så att det är ju som en sträcka. Det är så svårt att förklara. Jag ska rita upp för er så ni förstår. Ja, tack. Det är ju ingen by utan det är ju som ett område du rör dig inom där du har rätt att bedriva renskötsel. Och den här renen, Första renen på... det där är vems ren är det där? Så, det är alltså första renen på vår resa. Men du måste gå ut och filma. Den där, vänta. Ta det lugnt. Det är ju Lindskogs ren. Är jag vilse eller? Nej. De där hanrenarna, de är ju kvar här i skogen. De har aldrig bråttom upp till fjälls utan det är bara vargen alltså. Vad gör de här nere då? Är det bättre mat eller är det lättare att hitta mat? Alltså, det finns ju mera mat här i skogen. Så det är inte ovanligt att se renar på vägen? Nej. Så vi Gillesnåle med reservation för uttalet, men här är alltså en av de tidigaste samiska kyrkorna som tror jag byggdes runt 1700-talet. Och vi alltså potatisbacken i Ammarnäs som är ett av Sveriges underverk kan man säga. Mitt orka sett potatis längre. Och en del mycket folk har ju flyttat härifrån. Så då erbjuder de ju så att de är ju bara glada om man säger till exempel som om jag vill sätta bara 4 eller 5 bänkar så får jag göra det. För det finns ju, du ser där är det ju inte satt någonting. Det finns ju plats för alla som vill odla här. Det är väl härligt.
Och det där med att odla potatis är väl någonting som håller på att försvinna bland yngre människor. Ja. Varför ska man sätta potatis? Potatis kostar ju inte mycket. Nej. Men alltså, de försöker ju bevara det här att man ska sätta så inte växer igen. Ja, just det. 4 sammankomster per år. Så finns där kan ni ju sova. I tältkåta, eller i torrkåta. Ja. Har ni sovsäckar? Ja. Ja, Ja, det kan vi det göra. är jättebra. Liggunderlag och ved finns det där. Jaha. Ja. Ja, då har Det är vi ju sådant. jättemysigt. Ibland är det någon schweizare som brukar säga, kan vi inte få sova en natt där? Det måste vara något god idé. Ja, det är toppen. Ja, men det tycker jag vi kör på. Ja. Så där, då har vi kommit till Ingerids Ingrid. bostad. Vi satt Ingvild hela dagen, men det var tydligen Ingrid. Och vi skulle sova i en kåta idag, vad ska jag säga. Men vi lastar av våra grejer så vi slipper gå mellan i alla fall. Så kommer vi komma hit imorgon bitti. Kommer hon kanske få lite frukost. Och sen bär vi av... Sen kommer Ingrid vara så schysst att köra oss de första 13 kilometerna. Som är liksom bilväg, så det är inte så kul att vandra för oss där. Nej. Men vid 6:30 så började någon form av filmfestivals avslutningsfest. I Ammarnäsgården. Ja, så vi tänkte gå dit och se om vi kan få snacka lite med filmfolket. Kanske berätta om vår idé. Ja, pitcha så vi kommer hit nästa år tycker jag. Ammarnäsgården där Johan Palmgren som arrangör har en avslutningsfest nu. De håller på i 3 dagar tror jag. 4 dagar. 4 dagar. 3 dagar. Och ja, vi ska dit och kika läget av templet och kanske få ett par ord med både han och resten av de som är här. Vad är liksom bakgrunden till den här festivalen och hur kom idén? Ja, just det. Vi har funnits i 5 år faktiskt. Och den uppkom som ett lite smågalet initiativ när vi sökte pengar från Film i Västerbotten. Och då fick vi en summa och så bara tänkte vi gör något som är jättekul för de som filmar. De får komma hit och känna sig lite lyxiga, bo fint och allting betalt. Och så får komma en massa människor och titta på film. Så det var planen. Vi visade film långt upp i fjällvärlden här hos en same på hans samelista. Hej! Hej! Häng med här. Va? Filma någonting. Jag träffade dem av en slump. De ska åka genom hela Sverige och filma grejer. Men det är... Ja, jag vet inte vad de håller på med egentligen. Sådär ja, nu sitter vi här på Ammarnäsgården och de har en liten efterfest för filmfestivalen och vi kan man väl säga crashade ju bara. Försökte komma in och det visade sig att det var fullt vid deras bord. Så nu sitter vi här i ett hörn. Vi har fått en öl i alla fall. Vi har fått en öl. Men jag tror att i många lägen så hade folk tyckt det här var pinsamt. För att vi har alla de folket där borta vid bordet. Vi stod och så här, kan man få plats? Men det fanns ingen plats. Det fanns inte. Så vi kunde tyvärr inte joina. Så nu sitter vi ensamma i soffan och vi får se lite hur den här kvällen slutar. Men konstigt nu så känner jag ingen så här att jag tycker det är pinsamt, utan jag känner ingen av dem, de känner inte mig. Det finns egentligen inget. Det är något man själv skapar, tror jag. Så att, och det är sådana här situationer man kommer i när man gör grejer, sådana här grejer. Och det är för mig helt enkelt att leva med. Så att, jag tror vi ska avvakta lite och se vad som händer. Ja, vi tar lite lugnt så tar vi om ett par. Jättebra. Tack. Tack. Sådär. Vad sa du? Vi vill alltså tack för att vi frågade om mat där. Jag har inte förlorat så jag gick fram här till Genghis Khan och frågade om käk och det var lugnt. Så att det är ju att våga fråga återigen som är nyckeln till att det ska funka att få saker helt enkelt. Tackar vi Ammarnäsgården för fantastisk buffé. Nu ska jag vara tyst och äta. Nu skämmer Ingrid bort oss här med
Rökt ren. Sovas. Sovas betyder rökt på samiska. Så egentligen är det sovas bjärgo. Rökt kött. Bjärgo är kött. Sovas bjärgo. Idag åt ni ju sovas gulli. Rökt fisk. Härligt! Nej, men då går vi till vår kåta där vi ska sova för natten. Ja. Så det kommer. Vi kommer att hämta er. Men vi får ju aldrig till Stockholm. Nej. Vad ska man där och göra, eller hur? Ja, vad ska man där och göra? Alltså. En har ju allt här, sova så. Ja, men alltså, här kan man ju leva så enkelt. Ja. Fan, där springer de ju bara ut i affärer. Ja. Och konsumera. Det är det de gör. Och stressad. Alltså, det är helt sjukt. Vilket tempo är där, va? Ja. Där, då är vi i Ammarnäs kåta. En gammal kåta som finns här i byn. Och här ska vi sova över natten. Och vi har precis gjort oss lite hemmastad här och ska nu försöka få igång en brasa så att vi kan hålla undan myggen för natten. Det är mysigt i den här kåtan. Och jag är så fascinerad över att man kan få göra det här. Alltså att det står en kåta och det är bara att gå in och sova en natt liksom. Många andra länder skulle man kunna göra det i liksom. Ja, och det är väl det som är tjusningen med Norrland också, att det finns så mycket plats för allmänheten. Att det finns så mycket här uppe, men det är ju sällan många som kanske nyttjar den resurs som finns här uppe. Alltså, när Ingrid liksom föreslog men ni kan ju sova där i kåtan liksom. Tänker man lite liksom så här. Men det kan ju vara kryp och alltså, djur kan komma in liksom under natten så här, att man blir lite så här. Man märker ju att man är lite bortskämd när det gäller sånt. Men nu känns det rätt bra faktiskt. Vad tycker du, Robin? Jag tycker det ska bli fantastiskt roligt att verkligen få ta del av, men det är lite samisk kultur kan man säga. Ja. Jo, nu känns det fan, nu är jag här är asmysigt liksom. Men visst är det väl godnatt och så ser vi fram emot morgonen. Dag 19, lördag. 7 juli. Det har varit en bra dag. Vi vaknade upp av Ankan. Ankan knackar på dörren, frukost vid 9. Många andra dagar är så här, när man kommer till ett nytt ställe, nytt samhälle, så känns det som att det bästa sättet egentligen att komma in i communityt är liksom att fråga efter en nyckelperson i samhället. Just det. En person som, och då det kan man ju fråga vem som helst på gatan. Vem borde vi träffa här som är liksom kan hjälpa oss eller som kan på något sätt ta oss vidare, och det har vi nu lyckats göra ett par dagar. Och det känns som att det har varit det mest framgångsrika. Ja. Och en sak som jag tar med från idag är just, vi har snackat med Ingrid ett bra tag här ikväll om storstadslivet kontra det här lugna, att det här sökande efter status eller att man ska vara någon eller så, att det är många som kommer hit och har något, liksom har ett ego eller någonting, de går väldigt mycket ner i liksom att de behöver inte spela någon roll eller vara någon annan, utan att det är så enkelt här ute. It's real. Ja, det är äkta här ute. Så man behöver inte ha en fasad, utan man kan vara sig själv, och man blir väldigt empatisk och ödmjuk framförallt. Ödmjuk, ja. Säkert från kloka äldre. Ja. Som både igår och idag. Otroligt kul att höra historier. Alltså, äldre har ju ofta så mycket historier. Berätta. Mycket kunskap att förmedla. Som man oftast inte ens tänker på. Eller som man är så
ett tag med sin fidget spinner över hur många likes man har på Instagram eller följare på Facebook eller vad det nu är. Var egentligen riktigt. När det kom till kritan. Kunskap är makt. Kunskap är makt. Jag antar att vi börjar imorgon för jag är fruktansvärt trött idag med. Det blev sent igår kväll och det är lite tämligt på en och senare efter och så blir det gött nu för nu är klockan typ bara 9, kanske 9:30 så att gå och lägga sig tidigt och gå upp 8 så fick vi våffelfrukost imorgon tror jag av Johan Palmgren. Vi får se hur det går. Over and out. Puss och klar.